Jag har en vän som är veterinär och som var distriktsveterinär i en kommun här i Fylke den gången insemineringen blev införd i Husbybruk. Pionjär man gjorde. Ja. Och det blev då en del av hans jobb. Men så skulle han resa bort. Och så måste det skaffas vikar. Och det blev ett ekonomiskt problem för kommunen. Och med stigande ålder blir min vän stadig mer glad i att fortälla det vedtak, om det vedtak som då blev gjort och kungjort i avisen. Det lyder slik. Formannskapet bevilger 600 kronor till kunstig befruktning i Herredø i den tid distriktsveterinären har ferie. Ja, och enten du tror det eller icke, Odd, så var jag med på det vedtaket.